Nordic Hardwares bevakning av Computex 2015 presenteras i samarbete med D-Link och Corsair. Kinesiska Colorful är väldigt okända egentligen, ska vi säga, i Sverige, men man är trots detta världens näst största grafikkorttillverkare sett till antalet skeppade grafikkort. Det är för att man har en jäkla massa kunder i hemlandet Kina och att man säljer mycket på grund av sina galna ingenjörskonster. Vi har hittat deras nya 980 Ti-modell här i montern på Computex, och det här är som deras övriga grafikkort, en modell utöver det vanliga. Som ni ser här, en treslotsmodell som alltså tar upp tre expansionsplatser i ett chassi. Det är rejält tungt, måste väga ett par kilo i alla fall. Och det kommer ju givetvis av den här riktigt bastanta kylaren med tre stycken fläktar, metallhölje och en riktigt rejäl kylfläns. Det som är extra intressant med den här kylaren är att det inte bara är en kylfläns, utan som ni ser här, en vattenslang. Den här kylaren har nämligen integrerad vattenkylningslösning och inte då bara ett par rör för att leda igenom vattnet, utan vi har alltså en pump här inne. Vi har själva radiatorn som är kylflänsen och vi har som sagt ett slutet vattensystem här direkt integrerat i luftkylaren. Tanken som Colorful har här är att kortet ska vara luftkylt upp till 69-70 grader, och sen över det så kommer även då det här vattenkylningssystemet kicka igång för att hålla temperaturerna i schack. Och det är en intressant lösning, får vi säga. Jag är lite skeptisk till att det kommer vara supereffektivt med tanke på att det är så här pass integrerat i en hyfsat liten yta. Men vi hade inte förväntat oss något annat av Colorful, som har visat tidigare att man verkligen inte är blyga på att prova nya lösningar. Det här grafikkortet är för närvarande exklusivt för kinesiska marknaden. Det återstår att se hur Colorful gör just med den nordiska och svenska marknaden. Vi hoppas givetvis få se mer av deras produkter där. Men om det här kortet med sin integrerade vattenkylning dyker upp, oklart. Vi hoppas i alla fall att deras kommande kort kan hitta ut även på svenska marknaden. Vi garanterat kommer få se mycket. Det finns massvis av tillverkare och glada barn här i Taipei.